Där de skrev där att jag var en av de första GDS-patienterna som de hade. Gör det själv. Så nu står jag här med Boston Lilltarm på mig. Jag gör det själv här med från region. Bruksanvisning med också. Längst där står. Denna låda sponsras av Fonus. Man ska först lokalisera sjukdoms... Det kan jag visa. Kan du inte vara bekväm? Inte för mig, men lite kan jag visa. Det här är sägande syns, det är inte så öden på skinget precis. Men det är där det gör runt. Märk ut operationsstället med den lilla pennstumpen som ligger i lådan. Ja, det tappar man. Ta kniven nu sen. Ja. Titta så. Det är ju sekund bara. Ja, märk därefter ut stygnen. Inte för tätt. Då sätter vi ett där så. Det syns ju inte. Har du ingen läppstift? Det är någon som har ett läppstift. Jag visar. Där är det i alla fall. Nu har jag kanske där är ett där och ett alltså. Därefter skalpellen i höger hand. Nu kommer de mest kritiska momenten enligt landstingets utredning 2012. Snittet, ja. Har du beställt lustgås? Ta det nu, det måste vara den. Det var inte bara. Åh, fy fan, det blir av oss. Ta därefter ut armen. Ta därefter saxen i höger hand och klipp bort det onda. Nej, så fan! Där är det spisen där. Jag vill skälla in med gåsen också. Tänk om det bara var det som var fel. Stoppa därefter tillbaka tarmen. Ja, det är inte så självklart. Ta därefter nålen i höger hand. Som en extra service till alla äldre patienter som Pia Kindhult redan tagit på tvätt. Sen blir det bara till sy igen här, vad ska vi säga. Det värsta som kan hända här är att man så fatt på 80 grejer. Torka därefter av operationsstället med medföljande servett. Den har nog kvar någon annanstans inga. Det ser ut som någon varit en mekanisk bas. Sätt därefter på medföljande plåster. Kan man hjälpa till att spara ska man göra det. Så ja, det var ett bra så vi får vara 1000 gånger. Till sist så skriver de här, gratulerar mig till vad den första GDS-patienten de har haft överhuvudtaget. Du lyckade operation. Ja, det kan de se. Ja, jag får ju säga att ni ska vara jävligt glada för att det inte var hemorrojder.